fin. Ta den där, Ralf. Jag tar den där. Jag kommer vinna med en till. Arr. Jag tar den där. Den är helt död, ja. Kan du döda den, Tina? Döda den där. Tina. Arr. Arr. En helt död, ja. Ta den där. Dödar du den, Tina? Ja, dödar du den? Tina, döda den. Bra. Döda den där. Ja, bra. Döda den där. Döda den där. Kan du döda trösten? Arr. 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 Fuglrulle. Ta den där, Ralf. Jag tar den där.